Nämligen i minne. Har du problem att komma ihåg din bankkod, kollegornas namn kanske eller historiska årtal? Då ska du lyssna extra noga nu. För nu ska det handla om just minnet. Vi ska prata med några killar som har stenkoll på detta. Ja, Marvin Wallonius finns i vår studio. Han vann SM-guld i helgen. Han är bra på att minnas. Och så har vi också Idris Sogaj som är ordförande i Svenska Minnesförbundet. Kul att se er igen, mina herrar. Den här står lite i vägen. Jag förstår att du är sugen på att ha framme den, Marvin. Jag plockar fram den lite senare och säger god morgon. God morgon. God morgon. Och ni berätta, hur gick den här tävlingen till igår? Jo, det är ju som en tiokamp i friidrott. Som man tävlar i 10 olika grenar. Bland annat som nämnde historiska datum. Det kan vara kortlekar, siffror, binära tal och så vidare. Sen summerar man poängen för alla de här 10 grenarna. Och den som får mest totalpoäng vinner tävlingen. Marvin, du är rätt okej på det här. Du är en av världens bästa på att minnas saker och ting. Handen på hjärtat, hur var motståndet i SM för dig den här gången? Just SM var inte jättestort motstånd. Men Swedish Open går ju parallellt och det är en internationell tävling. Så då fanns Simon Reinhard med som är en av de bästa tyskarna. Så det var lite tuffare att vinna den tävlingen. Hur förbereder man sig inför den här tävlingen? Det finns en hemsida som heter MemoCamp som vi tränar på. Och den genererar siffror och binära tal som de vi har på tävling. Så då sitter man och nöter dem bara. Men kör du även i dagliga livet liksom? Hur då menar du? Nej, men så här människor som du ser på stan och repeterar vad de hade på sig kanske. Eller... Ja, nej det gör jag inte. Nej, inte sånt. Nej. Men någon som tränar inför ett längd-VM eller inför World Cup i hockey som vi såg nyss, de tränar ju stenhårt varje dag. Hur ser det ut när du tränar inför ett VM som kommer senare? Då brukar jag träna ungefär 3 timmar om dagen. Så jag pluggar i Uppsala, så då är det först 1 timme på tåget och sen 1 timme när jag kommer fram till skolan och sen 1 timme runt lunch. Ja, det var ju en del. Ja, det är ju så många, alltså att fråga hur blir jag bra på minne, det är ju lite som att fråga hur ska jag bli bra på fysisk träning? Man måste träna, det funkar. Det finns inga genvägar egentligen. Om man ska bli så bra som Marvin så måste man lägga ner så mycket tid. Det är bara det att när det gäller hjärnan så plockar vi ut den ifrån kroppen. Och så säger vi att ja, nu ska jag träna kroppen. Ja, fast hjärnan är ju också en del av kroppen. Plocka tillbaka den och träna den på samma sätt. Tänk på precis på samma sätt som när du tränar kroppen så kommer du att få de resultaten som vi har. Men den här extremt riktade träningen, går den att omsätta i dagliga livet då? Ni förstår att jag är ute efter parallellerna här. Ja, men det är ju det vi vill. Att vi vill ju ha parallellerna. Men det är ju som att fråga någon. Usain Bolt vinner ju inte OS-guld på 100 meter bara genom att göra vardagsmotion. Så ni efterfrågar vardagsmotion. Men vi är ju elitidrottare på det vi gör. Och det är klart att det blir mycket, mycket lättare. Jag glömde ju min roll på tåget. Betyder det att jag har dåligt minne? Nej, men kan Usain Bolt missa bussen? Det är klart att han kan, men han kan springa snabbare än bussen. Marvin kan komma ihåg precis allting ni har på er om det var det han skulle göra. Men man måste inte det. Så det är liksom den parallellen som man måste ha med sig. Vi testar, Marvin, för er som inte har lite koll på det här. Binära tal var en av 10-kampsgrenarna igår. Nu får du bara titta i den riktningen, Marvin. Så ska vi kasta upp en liten bild bakom dig här så att folk får lite koll på vad som står på mitt papper här. Jag håller upp det bredvid Marvin också. Måste bara kolla, för det där var inte de siffrorna som vi tänkte. Det var inte samma som igår. Så han har lärt sig de 2 första raderna nu här på plats. Så det är helt nya. Vi har försökt göra det ännu svårare. Alltså. Ja, okej, det här är helt nya siffror från idag då alltså. Okej. Jenny, jag tittar på dem. Och så får vi se om du kommer ihåg det här nu bara efter lite memorering. Yes. Shoot. 1-1-1. 1-0-0. 1-0-1. 1-1-1, 1-1-1, 0-1-1, 0-1-0, 1-1-0, 0-1-0, 0-0-1. Vi stannar där. Han kan fortsätta för evigt. Ja, det är helt imponerande. Det här bara på några minuter alltså. Jag kollade på det en gång precis. Ja. Hur gör du då? Kan man svara på det? Ja, jag har gjort som precis när man börjar lära sig läsa som barn så associerar man ju bokstäverna man ser med ljud så att man liksom kan läsa. Och jag har gjort samma sak med de där binära talen att när jag läser det där nu så får jag som ord i huvudet. Så att jag läser det där precis som ni skulle läsa de där orden på pappret. Hur låter det gärna? Det första är M-E-K. M-E-K. Så det blir mäktig. Så då tänker jag på en farao som är mäktig. Så då blir det en farao i mitt huvud. Ja. Så det är en historia med massa 3 bokstaviga ord. Liksom. Så nästa blir tält. Eftersom det är T-E-L. Så det är en farao som går in i ett tält. Och sen är nästa män som är Mentos. Så hittar han massa Mentos i det här tältet. Ja. Och sen så går jag vidare till nästa scen. Liksom. Imponerande. Ska man förklara det här då? Vad är det som sker? Jo, men vi använder kroppen, eller hjärnan, optimalt. Så det Marvin gör att han aktiverar sitt
sitt visuella minne, och det är det starkaste minnet vi har. Jag brukar säga att det är som att använda båda, vi använder båda benen när vi memorerar, så vi använder båda benen när vi springer, för då springer vi som snabbast. Och det är det som är problemet, mycket minnesträning, och det är ni frågar efter, till exempel kom ihåg exakt vad ni har på er i någon sekund. Det är arbetsminnesträning, arbetsminnet. Det är lite svårare att träna, men det Marvin gör att han använder arbetsminnet och så lägger han det i långtidsminnet. Det man har specialintressen, till exempel idrott, då kommer man ihåg saker och ting mycket lättare, statistik och så vidare, fast det är väldigt onödigt. Men då har gärna lärt sig, för det här är specialintresserat, så det skriver direkt in till långtidsminnet. Du sitter med några kort i handen, för det här vill man ju testa hemma, kanske med sina barn eller med två som oss i det här fallet. Ja, precis. Så kan man ju spela fallet. Spel och läsa böcker och så vidare. Men om vi tänker så här, här är sex bilder. Yeah. Om vi tänker så, en giraff som har en jättestor tå. Och han har slått sig på tån då, så han ropar efter sin superhjälte som ska komma och hämta honom. Sen han, den historien här, så har vi en drake. Ta bort glaset lite bara. Ja. Wow. Så. Ja. Draken här, han flyger iväg, eller går iväg med sin råtta. Råttan älskar att åka skidor, så det är ganska lätt att dra dem. Så han flyger runt med skidorna så här. Och då har vi kopplat ihop och gjort tre historier. Vi tänker giraffen på bordet här med tån och superhjälten. Så hade vi draken där som ute och går med sin råtta. Så okej, okay, då har vi gjort två historier. Och vad var den första bilden? Giraff. Giraff. Mm. Tycker du att giraffen ser ut som någonting? En sjua kanske? Ja. Mm. Vad rimmar? Och så hade du tå. Kan du tänka en siffra som tå rimmar på? Två. Ja, sju, två. Yeah. Och sen om vi tänker så rim på engelska då. Det var den här hjälten. Zero. Hero. Hero. Yeah. Ja, var jag, och sen vad kom nästa? Vad var nästa historia? Draken. Draken, den såg ut som en... Ett S kanske? Ja, ett S men en siffra. Fem. Fem, precis. Fem. Och sen? Råttan. Råttan. Vad rimmar det på för siffra? Åtta. Ja. Och sen nästa? Det var en rim på engelska då. Orm. Så det var ju råttan. Nej. Den orm. Åkte på någonting. Ja. Nej. Det var skidor där. Just det. Ja, men jag förstår skidor, principen. Three ski. Så då har ni ju kommit ihåg sex siffror. Och i Marvins fall så kan man göra om det även till... Då hade det blivit fler binära. För man kan använda samma siffror för att göra om det till binära. Samma bilder så att säga. Alltså, jag är så imponerad. Det är otroligt hur mycket hjärnan kan minnas. Och ändå använder vi bara en pytteliten del av hjärnan. Blir du hjärntrött någon gång? Ja, just nu känner jag mig ganska hjärntrött efter tävlingen. Vad gör du då? Vila. Två veckor. Okay. Ska du få göra det? Här har jag som du hade kunnat fortsätta för evigt. Men krama din pokal och lycka till i VM. Tack så mycket för att ni kom hit och berättade från det som har hänt i helgen. Tack så mycket. Tack själva. Mm. Vi